God morgon och välkommen tillbaka till Fantasytuben. Jag har väldigt många videor som ska hinna ut innan deadline. Omgången har ju precis stängts och vi har inte fått alla poängen, så kanske kommer det skifta lite. Men en fin omgång för oss som körde lånelaget och ganska många med buss också som man körde på dubbelspelare. Fick ju också fin träff, så en fin omgång för ganska många lag. Vi ska kika på hur det gick. Mycket material som ska ut, som sagt, lite senare ikväll så kommer det rekar inför omgången. Och imorgon så kommer det också sluttankar, planerar jag att hinna med att göra. Så jag ska alldeles strax iväg till skolan, men jag passar på att kika här. Och se till att gilla, se till att prenumerera så missar du inte någonting av materialet. Missa inte hela deadline som är imorgon 14.55. 102 poäng, nöjd med det. Fin omgång. En omgångsrank på 200, kanske man hade hoppats på lite till, men ändå jättefin omgång. Och jag klättrar alltså från plats 1700 till plats 700, jättenöjd med det. Kikar vi på mitt lag så var det Mitom Nilsson som tog Wissling 2 poäng mindre än andra dubbelkeepen Tonander som jag har i mitt lag vanligtvis. Så trist där, men de fick en nolla båda två, och jag trodde inte, jag trodde att Sirius skulle få en nolla i första matchen mot HBK, men jag trodde inte, eller... Jag trodde att Peking skulle få en nolla i första matchen mot HBK, men jag trodde inte att Sirius skulle få någon nolla. Så med det sagt så tycker jag ändå att jag hade rätt till hälften ändå. Kalle 8 poäng. Fick tyvärr inte spela full match utan bara halva andra matchen. Kastegren, Watson, gäng, alla med 9 poäng. Och det här är ju kraften i en dubbelspelare också. Men de fick ju dessutom en nolla. Men också, man har ju alltid två chanser, så det blir ju lite poäng på dem automatiskt. Valta Heijer med 13 och 12 poäng, fint där. Heijer hade ju en stolpträff till, så, och Valta kunde ju alltid haft mer. Så är det ju, han är fint skott också som blockerades. Nefati hade ett mål inne, men det blev inte godkänt. Persson fick bara en match på grund av sitt gula kort där, så det är så. Men det fanns en sån höjd i Persson, så jag ångrar ändå inte att jag tog in honom. Vito däremot, liten besvikelse, men jag trodde att han skulle leverera åtminstone någon return, men det gjorde han inte, gå härifrån med 6 stycken poäng. Salek 8 poäng, kapten. Fick inte starta första matchen, fick starta andra, fick en assist, nöjd med det. Kikar vi några andra som nu är nöjda med sin säsong, så är det Jonas Sterns generaler, Adam Sterner. 101 poäng, fint där. Manualen IF 89, men du drygar ut din ledning med 9 poäng ytterligare där och har en ganska betryggande ledning över just Fantasytubens liga. Kamdalens kamrater med Andreas Grimheden 88 poäng, fint där. Bondagen Boys 90 poäng, 94 poäng på backa Ackes Mantel. Så flera lag med 80 eller 90 poäng, och några också som Bottman längst ner där med Helen Klauber 100 poäng. Skönt att spräcka den där tresiffriga vallen i poängkolumnen. Så nöjd med min omgång, som sagt. 100 gick från 1700 till plats 700 och en omgångsrank på 200 känns ändå okej. Kanske man hade man hoppats på lite till i lånelaget med ett dubbellag, men ändå nöjd med det. Kikar vi på totalen här så ser vi att Jonas Sterns generaler leder ju även totalen med 101 poäng den här omgången. Lars Abasha, Daniel Hjelm. Där drygar du ut din ledning med 9 poäng, inte på den andra. Så du tar ett litet grepp där, Adam, på totalen. Annars är det många med 90 och 90 plus. Fick du 60 eller kanske 70 poäng, så fick du kanske lite röda pilar. Tungt där för Timpa med Erik Timgren också, som har legat högt upp länge men som tappar lite nu med 71 poäng där nere. Kikar vi på laget som man skulle haft här, så ser vi att Tonander var den bästa keepern, 12 poäng. Kanske lite förvånande att Jensen med 11 poäng var med, men det blir ju så när man gör return. Gustafsson också med return, 12 poäng. Beidou 10 poäng. Tär 9 poäng, Abdullahi 8 poäng. Abdullahis 8 poäng är ju samma som Salex också, men då gjorde ju Abdullahi return bara på en match. Annars så var det lite double gameweek-spelare med gäng. Kastegren, Watson i backen och Walter Hay som sitter i mitt lag, så fint där. Kikar vi lite på fortsättningen där, jag gjorde ju en video, så kika gärna på den lite senare. När det gäller ett wildcard visar jag också lite vilka spelare som jag riktat in mig på. Men kikar vi på schema så ser vi att AIK har ett helt okej schema. Framförallt offensivt tycker jag. Om man undantar 28, omgång 28 med Elfsborg. Häcken har två tuffa matcher, så det är bara lätta på dem eller bänka de spelarna. BP förutom sista matchen, ett helt okej offensivt spelare, så jag tycker Vasic är en bra spelare. Djurgården, om vi skulle veta vilka som spelar. Nu spelar de i Europa 2-2 här, så Djurgården är ett bra alternativ också. Guys,
tufft schema. Göteborg, tufft schema och lite osäker form. Bayern lite blandat där med Djurgården och Malmö, visserligen på hemmaplan, men det är ju hemmaplan för Djurgården också. Men jag skulle ändå säga att den Besara, om han vaknar mot HBK, så tycker jag att det är rätt att behålla honom mot HBK och dessutom mot Djurgården där han brukar vara stark, Besara. Däremot HBK, bara sälja spelare om du har dem där. Elfsborg, lurigt schema, men de är otroligt stark. Seger mot Roma 1-0. Vi får se hur länge de har kvar energitanken helt enkelt, för de gör det riktigt, riktigt bra just nu. Elfsborg kan inte fortsätta vinna och ta poäng i matcher. Mjällby, fint schema framöver. Därför som jag har dubbelt på Stroud och Herman Johansson. MFF, jättefint schema och jag känner mig lite tom med bara Bolin i laget där. Bolin som inte ens är säker på att starta nu för tiden heller. Peking med 3 stycken fina matcher, men de visade kanske inte tillräckligt för att vi ska bli jättesugna för dem. Laget framåt i alla fall, det kommer mer tankar om det här, men jag tycker ändå att det känns hyfsat fint där och min plan är just nu att ta in Lundgren borta mot BP som enda byte där. Men mer om det lite senare ikväll. Nu säger vi som vi brukar, stort tack att ni har lyssnat. Lycka till med omgångar, berätta gärna hur det gick för dig. Du får berätta om det gick en helt usel kassaomgång, du får också berätta om du fick gröna pilar som jag. Allt är tillåtet här på Fantasytubben och så länge du kommer ihåg att fantasy inte är meningen med livet.